Tjenare! Idag är jag på Hästrastugan. Här har jag varit en gång förut. Och då gick jag ett spår som var gult. Och då stod det att det var 6, någonting. Idag står det att det är 7,5 när jag läste på internet. Vi får se. Jag provar det gula spåret igen. Det var en fin sjö där man kan sitta och äta lite mat. Så ja, de har nog ändrat om, för förr gick man upp här i backen. Nu visar den ner där. Ja, de har nog ändrat spåret lite då. Ja, det är spännande. Hopp. Ja, vilken fantastisk dag. Det är, ja, vad är det idag? Jag tror det var den 15 oktober idag. Eller 16. 16 är det nog. Det är 10 grader varmt. Solen skiner. Ja, det är ju helt fantastiskt. Man kan ha det så här bra en sån bra bit in i oktober. Ja. Underbart. Så, på 2 kilometer så delar sig lite spår där. Om man var uppmärksam. Där ska man svänga av. Inga konstigheter. Det är bara hänga med på skyltningen så går det jättebra. De här lederna behöver man inte ha karta och kompass för att komma förbi. Det går bra ändå. Men man får ha lite koll på träna och på stolparna så att man ser att färgen man går på den leden som är, att den hänger med liksom. Så är det inga konstigheter. Amen. Ja, vad fint det var här vid sjön. Då är frågan, ska jag ta min lunch nu? Eller ska jag vänta lite? Svårt att bestämma mig. Jag chansar på det andra stället. Jag vet, det finns ett ställe till. Ja, jag chansar på det andra. Så får det bli. Annars får jag gå till ett annat ställe. Vi provar.
Ja, då har vi kommit fram till min lilla lägerplats jag hade tänkt mig för dagen. Och idag tänkte jag vi skulle göra en, vad heter det? Grilled cheese sandwich. Det är gott. Lite smält ost och lite skinka. Ha? Låter det fantastiskt eller? Ja. Det blir nog fint. Och till det behöver vi givetvis då lite grejer. Med lite smör, bröd, skinka, driven ost. En öl kan vara gott att dricka till dig idag när vi är ute på vandringen här. Lite kryddor. Jag tror att jag ska ha lite salt och peppar. Sen så behöver jag lite olja att steka i. Och sen har jag ju smör också. Så. Här har vi. Jag behöver lite ved. Vad har vi där? Och vad har vi den lilla? Och så den lilla bushboxen. Den här är det bästa friluftsköp jag har gjort. Den är ju fantastisk till sånt här. Så, och så vill jag ha min lilla jägarpanna. Den kan jag stå där på sen. Det blir jättebra. Kniven och lite tändmaterial. Det är väl det vi behöver. Jag ska faktiskt ta en slurk vatten. Jag ska stoppa klockan här. 5,5 kilometer var det hit. Ja, för mig förra gången jag gick hit, då gick jag nog andra hållet. Där så blev jag så chockad att den andra sjön kom före denna. Så jag gick baklänges denna gången. Och det var gott med lite vatten. Börja göra ordning mina mackor här då. Det ska vara en liten sked och bry ut. Där. Och bry ut smöret med. Det är för varmt här för skärbrädan tror jag. Är det klart? Det blev lite smör på insidan. Sen ska vi även ha smör på utsidan. Så. Det ska vara lite ost. Här kan man ju ha. Här finns ju mängder av olika sorters ost man kan använda liksom. Jag tog vanlig, vet du, vanlig gratängost. Jag hade det hemma. Tänkte att det passar väl bra idag då. Och så vill vi ha lite skinka.
alltså rökt skinka, ta två rediga bitar där. Så. Så vill jag ha lite pyttelite svartpeppar på. Oj. Lite svartpeppar är gott där. Och så ska vi ha lite mer ost. Så det är ost på båda sidorna. Både ovan och under. Ja, det här blir ju smarrigt. Så. Nu vet jag vad jag glömde. Min stekspade. Alltid är det något. Det här är bland skräpet. Skål på er! Glömde jag skulle haft lite olja här under också. Hälla på lite här på kanten där så rinner den ner. Då kan man passa på lite smör här. Kan gå lite till där. Ja, vilka dofter. Det här är äventyr i skogen på riktigt. När man har lite eld och... Så ja, perfekt. Thank you.
dela den här. Ah, vad gött. Så, då ska vi provsmaka den här goda med. Ah. Det är fantastiskt. Supergott. Jag behöver inte släpa med sig ett sånt där stort smörgåsjärn. Det går ju göra lika bra så här. Och göra lite kaffe också. Perfekt. Där ska vi nog flytta, den blir varm där. Så, de har hittat tillbaka ut på leden igen här. Ja, fantastiskt gott med en sån grilled cheese sandwich. Ja, ursäkta min engelska, den är inte bäst. På ren svenska, ja, stekt smörgåsmost.
Ja, det är mycket enklare. Ja, det var gott i alla fall. Det jag glömde att tala om idag, det var ju, jag brukar alltid säga hur lederna är här och sådär. Och ja, idag är det är väldigt blött på sina ställen. Jag har ett par låga sådana, ja, typ Salomon Gore-Tex skor. Och de håller ju tätt så. Problemet är ju bara att när man trampar i så djupt vatten att det rinner över kanten. Så att idag hade nog varit ett bättre val med kängorna. Så. Den ena foten är ju faktiskt blöt här. Men det är ju fantastiskt att få komma ut i alla fall. Vad gör lite vatten på skon? Eller i skon. Ja, det är ju ingenting. Ja, nu fortsätter jag framåt här. Så. Hörs vi om en stund igen. Oj, lite halt på rötterna med. Så. Då börjar jag närma mig slutet här. Jag har gått strax över 7 km här nu då. Så det blir ju ungefär 7,5 då som de här är. Och inte 6 någonting som de skrev från början. Så de har ändrat lite i spåret. Men det är skönt. Fantastisk höstpromenad. Jag är jättenöjd. Ja, ni som gillar det ni har sett. En tumme upp. Och ni som inte prenumererar. Glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi snart igen i nästa film. Ha det bra. Hej då.